Vårens tre trender för i år är det här. Diadem, perfekt till alla tillställningar. Nästa trend som vi har är örhängen i olika former och pastellfärger och även pärlor som vi ser mycket till våren. Och den tredje trenden vi har, som vi alltid har på glitter, är våran äkta silverkollektion som även finns i draperat guld som funkar till alla tillställningar såsom Alla hjärtans dag och andra högtider. Varmt välkomna till Glitter, mitt namn är Victoria och jag är här för att hjälpa er alla dagar i veckan.